som de ju varit och ställt in sen förut, och sen så får de gå ut och göra den här presentationen. Radiopubliken, Emma-publiken hoppas på Ailey Doyle, men kanske inte ta sig till den här finalen. Hade inte riktigt den formen som krävdes. Det är de här sex som ska göra upp om det. Sprunger längst ut alltså, bana sex. Finalen är i väg. En ganska snabb start på litauiskan på den tredje banan i gult där. I kurvan här man ska in på gemensam bana, så är det ändå Sprunger som är allra snabbast. Har spets där. Närmast bakom så är det belgiskan Bolingo Mbongo. Och så kommer italienska nu också. Positionerar sig nu inför den sista kurvan. Men Lea Sprunger ser ut att ha bra koll på det här. In på upploppet. Kan någon utmana om guldet? Ja, det är väl belgiskan då kanske. Bolingo Mbongo som närmar sig på slutet här. Närmar sig mer och mer och når nästan fram. Hon når nästan fram, och det var väl De Witt som var trea, nederländskan. Ett jättelopp av Bolingo Mbongo som persar med massor i det här loppet. Men det räckte väl ändå inte riktigt hela vägen fram till att slå Lea Sprunger. Nej, det är Sprunger som vinner. 51-61. Det är ju en riktigt bra segertid. Var lite osäker där på om hon hade vunnit, men har nu fått det beskedet. Och här ligger en väldigt glad silvermedaljör som har persat med en halv sekund minst. För hon kan inte varit mer än någon hundradel efter. Nej, precis en hundradel faktiskt. 51-62, nytt nationsrekord för Belgien. 51-62. Och De Witt mycket riktigt tar tredje platsen, även hon med ett personligt rekord. Och lite överraskande svag kanske då av polskan som slutar sist i den här finalen. Ja, hon var med på noterna där, Bolingo Mbongo, när Sprunger satt iväg ut på det andra varvet. Det var ju som sagt riktigt nära att hon till och med skulle kunna vinna det här. Ser upp loppet igen. Och Lokodo hade inte riktigt kraften kvar i bena efter att ha sprungit semi på förmiddagen. Slutar på en femte plats. Nej, två löpare i den här finalen lite i en egen klass. Lea Sprunger och Cynthia Bolingo Mbongo.